Oh shit, yeah, no, you own sub. Var försiktig. Han ligger här och slår i alla fall. Ja, jag vet. Har du kontakt här, Jonsson? Skjut på honom. Ja, det har vi. De skjuter österifrån. Tror jag. Ja, det känns det. Fiende fordon vid min position. Nordväst om... Ja, alltså, jag vill bara ha just nu, så tryck norr om järnvägen via railway station ner hit. Vill inte ha någon jävla kontakt på vägen. Så alla som är där vid järnvägen, möt mig på marken. Ja, måste vi korsa järnvägen igen? Scout car. Bunkern kan markera. Ja, Uberposter, du kan ju sluta skjuta på scout car. För det gör ju inget annat än att locka hit den. Ja, scout car bar. Scout car bar markör. I'm covering. Just give up. No, no, no. No. Healing. Never gonna give healing. Up. Who the fuck just say just give up? Why? Never gonna if you want. Thank you. Give up this focuses. Medic. Heal me. Thank you. Okej, vi pushar egentligen hub sydväst, kontakt. Följ. Jag plockar upp den. Revive him now, Uwe. Jag tar upp det. I have it, man, dag! Unsolve it, and fix it. Find ammo, you have a truck right next to you. Use the fucking truck and get some fucking ammo from it. You can't ban it, you can't ban it. Call the admin. Yes, I can ban you. I can ban you. Banna honom. Ja, jag är jajamän. Come on, come on. Goodbye, have fun. What the fuck are you? I'm here, bro. Come get me. Get me, bro. Framåt, framåt. Kås, belägg ner den. You want some?
Bra, framåt! Plockar upp någon här. Använd de här jävla jammersvagnar. Jag är medic. You can't ban me bro, call an admin. Talkat. Japp, jag plockar upp nu. Igen. Får tröstlöst. Kom ihåg att jag älskar den här avskrivningen. Kom igen nu, upp, upp. Uppe på bron igen. Säg att ni har hela dig borta vid. Ja. Ta han på här först boys. Plocka bara ammo. C4 ligger på hubben, vi är klart, vi pushar söderut till apartment. Vi fortsätter till... Bra push! Push som fan! Försök dra östra byggnaderna, man. Fjärde BTR här, söder om. Kom till mig, östra sidan. Kom hit så hela jag. Jag håller mig runt våran AT för att snabbt mig ammo. Spela ut det på de där markörerna på kartan. Jag hittar alla i samma bil. Medic is here. Ja, wait. Bra, Go inside the building. Gud, jag älskar den här automatkaminen alltså. Jag kan inte säga det nog. Vad sa du, skålit? Jag älskar allt mat kan bli med den här. Träffar han nu? BTR sydöst. AT i 4. Jag tror det ska vara rätt. Det är nog rätt så dumt att vara i de här garagen tror jag nu. Tackar. Ingen mål som ammo. Jag har ammo. Här är jag. Men... Tack. Åh fan, tack. Bra, vi håller oss här. Har någon ammo? Nej, jag har ammo. Ammo box. Här, ligger den här. Objective has been locked down. Keep the initiative. Stay aggressive. Ligger på boxen. Ja, nu. Bra. Vad är det här grejen? Framåt, framåt. Framme, rik vi fär. Fint. Jag tror inte det är en jävla fin här. Vänta, stopp, skit. Så. Enemy squad!
Trycker man på flash. Försök bryta ut till kusten och följ floden upp. Använd byggde. Har vi hub här inne eller? Nej. Ingen hub på mig. Ingen hub. Push. Ja, vi tappar oss. Behöver inte pusha. Fortsätt pusha. Vi kan bara hålla här. Fan. Man. För mig är det buggat, hur nära är vi på kapp? Tackar, tackar. En sjättedel. Ingen fan. Ja, typ. En sjättedel kvar. Nej, gjort. Tack. Det kommer att upp nu då. Okej, så vi håller kappen. Det är bra order just nu. Jag vill ha folk på... Don't revive him! Hälften är gjort nu snart. Ja, vi håller just i powerplay. Sprid ut det. No, why did you revive him? I didn't revive him, why? He's Jesus. He's Jesus. Aj, det var därför var så lätt. Ja, vi håller 360. Sprid ut det min. Jag vill ha tidig varning om. Är de bara hur långa heter det? Nära.
det jag tänkte på en kapsel. Flytta på det, de sköt hit precis. Tja. Prova igen alltså. Jag lägger upp rally, vänta. Tag. Jag såg han aldrig. Fyra attackerar först tillbaka, vi håller. Toker, vad händer då? Är det fordonet söder? Nej, det var infanteri som tryckte in ifrån norr och började skjuta på oss. Det ligger ett helt gäng norr om mig som är nere. Så jävla oförskämt. Vi är några stycken som är nere här där jag ligger. Ska behöva medic. Ja, avvakta. Jag tar upp to. Inte upp. Det är en jävla som har oss i sikten här, men han är dålig skit, så spring bak. Nej, han är inte dålig skit all. Han var rätt bra ändå den där killen. Mox Smalder, jag tror inte du ska ge dig på det här. Nej, alltså, alla som är här i den här jävla berghögen kan ju... Sorry för spån. Spånar aldrig. Fjärna kommer in norrifrån. Jag har ett eller två bandage kvar. Ja, pratar in David Reichman. Vad gör du där uppe? Det fanns ingen rallyn, ja. Ja, då frågar jag efter den. Spåna där uppe varandra. Vi har kontakt söderut också. Ja, fy, trycker på. Sydväst. Fredde kommer in, skjuter söder. Vi ska röra oss upp till tur. Vänta, du... nej det går nog inte att bryta ut härifrån. Försök bara hålla dig vid. Söderifrån, från rally. Över. Jag trädde med någon här. Okej, håll nu. Sex kappar tur, så vi kan kappa det här stället om vi bara... Jag kommer spana om Johnson försöker smoka. Ja. Bara hila mig själv. Alla som är döda, ge upp.
Toker, ge upp och spana mig. Och spana vart? Main, Johnson också, main. Resterande håll där bara. Använd tech söderut om inte tar rad. Jaha, vi hoppar in då. Johnson, hur länge är det till spana? Va? Det är en till. Fem. Ja. En till kastar man 5 sekunder. Ja, jag är bakom er. Fattat. Nej, sista. Då måste vi rulla. Ja, det är ju fattat. Hur ser det ut, Bum? Tackar. Kärnorna. Bumpa snart, hur ser det ut? Rallyn är nere, spana F6, rör till mark. Ja, spana F6, rör till marken och tryck över vägen då. Får vi ändra BTR då fram, vi trycker femman här till vi. Taget, AP laddat. Ja. Och så jävla snabbt med jävla lausen, det är helt sinnessjukt. Bara pansa, nu bestämmer emot. Vi är fan åksjuka på. Prova vaggarna då. Får vi ändra BTR då fram, uppe på bron och rulla raken på. Jag fattar. Vi pushar till apartment samtidigt. Huset, vänster. Inför du här. BMP nordöst. Akta dig för fan. Ja, sitt. Vad är han? Det är en BMP söder på 230 milar österut. Hoppa ur sig då. Du BMP, det kan inte stämma. Bättre är den. Lammen. Ja. Ingen skala tagen. Snyggt. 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 Halal. Easy peasy. Snyggt. Fan vad roligt det var. Ja, det är jätteroligt. Snyggt jobbat.